otroligt och magisk, fisktastisk, men sant. Det är helt otroligt vad vetenskap kan. Dum, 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 dum. Hallå allihopa och hjärtligt välkomna till en ny Minecraft-serie. Och som ni ser här har jag massa grejer på mig och har gjort ett hus och allting. Men alltså det var så här, jag har inte recordat med min webbkamera och då blev det inget ljud. Det var inte så kul att se mig bara bygga hela tiden och leta efter grejer och det där måste få utan att jag säger någonting. Och det är ändå ganska roliga grejer där faktiskt i den. Och sen så skete sig. Och ja, ja. Men sånt i livet. Inte alls om man inte failat totalt som jag. Men alltså jag har faktiskt ganska mycket att göra här nu. Men sen när jag inte har mycket att göra så kommer jag tröttna på det här. Men i alla fall, den var 26 minuter. Och vet du fan om jag orkar 26 minuter. Det får ni ju helt enkelt se. Men ja. Jag tar lite sten här för jag ska göra svärd och skit så jag kan döda en massa människor. Du vet, det här är bättre än GTA. Jo, upp då. Boom. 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 Oh. Alltså, jag kan typ falla ut när som helst. Den här kan liksom... Det skulle vara coolt om... hus kunde typ bråka ihop typ om... När man har haft den här banan och gått in på den typ varje dag i 100 dagar. Gått in på den 100 dagar och sen så bara går huset sönder och bara man bara oh shit, what the fuck shall I do now då? Men det skulle vara ganska tråkigt. Man skulle sen ifall göra en switch on and off. Att man kan göra så. Det är så här. Om man vill ha det och inte vill ha det. Det skulle vara coolt. Just say! I alla fall det jag hade tänkt här. Det är hon trappan i så här. Sup bitch ass. Och sen så. Ja, det är helt coolt. Men, ja. Det är ganska svårt. Nej, skitsam. Det var inget. Gött med lite kaffe. Var det en motorbåt som åkte förbi mig, eller? Vilken jävla båt? Motorbåten. Va? Brum. Om ni inte har sett den så har han missat något. Okej, men vi måste göra så här. Bjom. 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 Ja, fan. Det här kan man ju ta ett litet tag, men det får ni hålla med. Ni får vara med min resa här ut i skogen. Vi alltså i skogen, vandrar hen omkring. Han vandrar omkring, han heter bara Sträng. Han lever på kåtar, stenar och bär. Han heter inte hem, han vet inte vad han är. Ofta. Du skojar. Du skojar med mig, va? Nej, just det. Men alltså, jag hade tänkt börja med en ny serie. En ny serie som kan gå ganska länge. Tror jag. Tills jag börjar tröttna på den.
Det är faktiskt Counter-Strike Global Offensive. Och det är faktiskt ganska kul spel faktiskt. Det är jag märkt, men alltså när man spelar lite så här MG, om ni vet vad det är. Sen mod någonting, jag kommer inte ihåg vad det var. Så det är faktiskt ganska kul, men ändå. Se upp igen. Men för fan. Tack. Sådär. Johan var i ett hus som fick han på sig. Så. Bom bom bom. Bom bom bom. Gergeke bom bom bom. Men ja, just det. Jag kommer fan ihåg den där hjälp mig jaga en fisk. Jag kommer ihåg den, jag älskar den. Jag älskar dem. Jag älskar dem en gång i tiden. Och det var fan skitbra, tyckte jag. Den är faktiskt bra än idag. Jag kollar faktiskt på bra filmer, men faktiskt, jag har aldrig kollat på Lejonkungen. Djungelkungen. Nej, Lejonkungen har jag aldrig kollat på. Jag har väl säkert gjort det, men då var jag säkert liten och fattade ingenting. Bara Ahmed Abdullah, Ahmed lalala, la. Hörde jag bara i mina öron. Och det är faktiskt... What the fuck, dude? I didn't see you. What the fuck, tog in sönder den? Ah, tack, Creeper. Det var faktiskt bra för en gångs skull att du gjorde så. Ja. Jag ser att creepers kan vara snälla. Ah, shit. Kom igen nu, på ett man grej. Shut up för igen. Oh my god, jag fan gjorde det. Fan gjorde det. Jag gjorde det nu. Fan gjorde det. Jag gjorde fan det. Kolla. Jag gjorde det. I did it. Hitta bort det här. Det är inte så trevligt att ha. Så. Sen. En uppgång här. Okej, men nu ska vi i alla fall ha. Att vi kan göra så här. Jag vet inte om. Jag har tillräckligt. Med. Ved för att göra så här. Men det blir bara snyggare. Och då blir det inte lika lätt att komma ut om man failar. Och har bråttom, tror jag. Och det blir mer snyggare. Snyggare. Bom, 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 bom. Har jag mer? Jag har bara sådana ful ved. Bom, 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 bom. Fan. Så. Just det, hjälp mig, jag är en fisk. Jo, men alltså, jag kommer ihåg denna magisk fisk. Fantastiskt, tror jag. Ja. Men alltså, jag tror jag kan söka på det. Ja, där är den. Låt mig få visa er hur man blandar fisk. Elixir. Först tar man några... vad var det? Haha! Ett torskspray. Nu har jag det. Mitt minne är inte vad det har varit. Det är därför som jag har skrivit den här sången. Om du vill vara med om en otrolig förvandling, då måste du ha rätt ingrediens. Det är en liten ljus och det är en torsk, några skägg och strån.
Kläm en bläckfisk på, några droppar bläck. Det är helt otroligt och magisk, fisktastisk, men sant. Det är helt otroligt vad vetenskap kan. Dum, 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 dum. Plockade en anemon ifrån havets blomsterbädd. Blanda alltihop ner i en skål. Snart annars blir ni gällar, men innan du kan bli en jädra. Blanda i ett ägg från någon ål. Det är otroligt magiskt, fisktastiskt och så jävla vad vetenskap kan. Du har aldrig drömt om en som kan helt utan risk bara av en droppe göra dig till en fisk. Okej, det var allt. Det var allt. Around the world, around the world. Nej, jag ska okej. Okay. Jag ska bara kolla om jag rekordar. Yes, det är bra. Nu måste jag vara helt säker på om jag... För om jag inte gör det, då kan jag döda. Just det. Det försöker man ju inte gå upp för trappen. Det finns såna här trappor, men alltså, då hoppar man inte upp. Skulle man bara svettig direkt. Bara. Vad fan är min workbench? Ja. Come here workbench. I need you. I need you. I want you. Ska man ha den bredvid sängen? Sen har man en ugn. What the fuck? What the fuck? Det menas att det är en grotta här. Vänta, jag måste säga. Du vet, kaffe lät. Det är gött som fan. Jo, just det. Ja, just det. Åh, fan. Ja, just. Det är ett magiskt, fisktastiskt. Så, nu behöver vi inte oroa oss om den skiten. Vi kan kanske göra ett svärd också. Som är cool. Sådär. Nu kan vi göra massa roliga saker. Vi kan göra från fläsk. Just det. Jag är fan cool. Fan vad coolt. Wow, du skrämde mig. Wow, så jag slår det varje gång. Okej. Till träden. Okej, parkour hardcore. Parkour hardcore. Åh, snap, det där var parkour hardcore. Har du gjort ett ägg? Vad heter han? Bertil. Och så det är bara scary shit. Det ser ut som att man inte har några ögon. Du får inte göra så. Nej! Du får inte vara här. Åh, shit, det börjar bli fan mörkt. Ah, fuck it. I don't give a single. Oh, fuck. Aj. Okej, jag rör inte dina träd. Fan, han är... Fuck you! Alltså, den skyddar ju ingenting.
Med så här. Just det. Du och inga creepers så här. Uff. Ja. Jag vet att en creeper är här. Och om den creepen kommer där. Men fan. Vad många Ahmed barn. Ahmed barn, Ahmed barn, Ahmed, Ahmed, Ahmed barn. Och Endermans, Endermans, Ender, Ender, Endermans. I don't give a fuck. I don't give a single fuck. Om man inte kollar på dem, om man inte går till creepers, om man inte bara, om man bara upp, upp, upp. Och creeper, hey creeper. Må du bra creeper? Hey the fuck you. Han dog. What the fuck? Det fan en sån alien. Ja, det är inte alien. Kom igen. Upp. What the fuck are you doing in my house, son? Bling bling. Jag kommer ihåg när man vaknar, sen bara kom det typ ett monster, bara väckte en. Kommer jag ihåg. Tänk att jag kommer ihåg det. Jag är så gammal. Vänta, vad fan. Jaha, just det. Det är ju fult, tror jag. Har du hört någon gång om någon säger fult träd? Fult träd. Blablabla, tjala, mashala. Din jävla slenderman. Fy fan. Egentligen borde någon göra typ skin till någon bara. Jävla. Vet du? Istället för att göra Enderman, ska jag säga Slenderman. Det borde egentligen Slenderman. Jag vet inte hur många. Hur många år Slenderman har funnits egentligen. Men det är så, tänk liksom om jultomten skulle vara på riktigt. Och postkaren liksom. Och alla de här läskiga snubbarna. Men det skulle faktiskt inte vara bra om läskiga snubbar fanns. För ja, det skulle nästan alla vara döda som plockade svamp i skogen. Och han, en underwatched, en guested guy, eller vad fan han heter. Han, liksom om de fanns så skulle det inte vara så kul att, och sova ensam. Därför de kommer ju hela tiden och det är inte så jävla bra. Eller är det bara ibland? Bara en dör varje dag, men det gör faktiskt många. Eller alla dör. Eller det är väl, det är typ massa som dör varje dag, jag vet inte fan. Kom inte ihåg. Det borde vara mest i Afrika antar jag. För där svälter ju massa ungar. Sen tror jag de typ att ungarna är häxor nu. Och det är typ bara en familj som vet att det är bara helt jävla sjukt. Alltså varför tror man att det är jävla fucking häxor? Alltså jag kollar det här på nyheterna. Till och med jag kollar på nyheterna. Faktiskt. Men alltså ändå, alltså va? Really? Seriöst? Hur fan kan man tro på häxor? Ja, skit. Vi behöver mer tror jag, kanske. Än det här. Alltså om vi hade Timbermod så skulle det här vara färdigt för länge sen. Kan jag säga direkt. Det skulle vara borta direkt. Nej, skitsam. Jag går hem och äter lite kyckling. Just. Don't leave the kyckling. Ja, trä. Och trä. Eller, kol menar jag. Fan, sa jag bara, åh, trä.
Och han sa, kolla mitt hus. Alltså, det är wonderful. Wonderful. Can you say wonderful? No, I can't. Because I can't. Can't again. Jag sa Kent Agent, inte James Bond. Kommer ni ihåg James Bond? Jag har faktiskt träffat James Bond. Han som skådespelar James Bond. Nu så finns det massa nya James Bond, men han är original James Bond. Och sen hittade jag honom. Sen träffade jag honom. Du vet han som var med i Star Wars och var i den där blåa dräkten, du vet. Vet du vad jag menar? Seriöst. Vet du? Vad hade du för Bond om? Alla såg han på TV. Och du liksom bara, nej. Nej. Jag såg han inte. Jag såg han inte. Okej, 12. Okej, 13 då. Jag vet inte hur jag kan vara så himla pricksäker ibland. Eller jag är inte pricksäker. Okej. That was really scary. You know. Okej, så nu är det färdigt. Så nu kan jag börja kliga mig på ryggen. Nu kan jag äntligen börja med det här. Boom, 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 nej, boom, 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 shakalaka laka boom, boom, shakalaka laka boom, boom, shakalaka laka boom, waga, boom, shaka, boom, shaka, laka laka boom, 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 shakalaka. Okej, så nu är det färdigt, så nu kan man bara. What the fuck? Okej, så nu ska vi göra en dörr som inte ens har en. Men nu har jag en. Och snep. Och snep sen. Hur fan fick jag den blå? Vad fan är det som låter? Det är inte jag. Nej. Hallå. Okej, skitsamma. Vi kan ju göra en balkong här ute alltså. Vem har liksom inte en balkong nu för tiden liksom? Inte faktiskt jag, men hörs jag. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Nej, ska jag. En sån här fin balkong som alla gentlemen har. Liksom alla har ju en balkong. Alltså inte jag. Nej. Du har en balkong. Jag vet att du har en balkong. Så du, det är inget snack om det. Du har en balkong. Va? Har jag en balkong? Ja. Men pratar du med? Jag pratar med mig själv. Jaha. Va? Vad snackar jag om? Jag vet inte. Vi snackar om dig. Va? Va? Att jag inte har en balkong? Va? Nej. Va? Vad säger du? Vad säger du, snubben? Nu fick jag mindfuck. Jag fick ont i huvudet. Nej, men för fan. Alltså ibland undrar man Minecraft. Så om någon prickar mig med sin regnbåge, nej, pilbåge, så är jag död. För då kommer han kunna heta ut mig från brownan. Och då dör jag. För alltid. Sen ska vi ha så här.
Men alltså, kolla. Kolla. Alltså, oh my god. Gräs. Det är så coolt. Okej, okay, förlåt. Jag har inte ut. Jag har spelat för mycket Minecraft. Okej, okay, så. Nu ska vi göra det här. Men jag sa coolare. Men coolare, du vet. Coolare. Hej. Hej. Har jag ingen mer ved? Okej, okay, men vi kan kolla på resultatet. Vad fint. Jag vet inte hur lång den här blivit. Jag kan kolla, tror jag. Nej, jag kan inte kolla. Det är ett magiskt... Oh! Nej. Ja, jag vet inte varför jag har inga kläder på mig. Jag frågar din mamma. Ja, skitsam. Jag tror jag avslutat den här episoden här, seriöst. För jag pärlar inte. Så... prenumerera, favorisera, gilla om ni vill, så ses vi i nästa episod. Men i alla fall, tack för att ni har tittat. Tack och hej. Leverpastej.